Jag stannar aldrig någonstans. Jag är alltid på väg hem. Om jag en dag hittar någon som älskar mig ända ner till helvetet, då ska jag stanna där. Jag heter Susie. Jag har åkt långt. Jag har rymt. Jag vill hem. Hon hade alltid druckit. Mamma. Jag minns hennes snurlande. Då lekte jag att Gud kom. Gud är en man. Pappa är död. Varje barn är en Kristus. Givet oss på jorden. Sänd till oss från en annan planet. Så sa fröken i småskolan. Det är det enda jag minns. Lilla Susie längtar hem till lilla jävla morsan. Hon brukar alltid vara hemma. Den här flickan kom in igår. Hon är död. I sin knutna hand
hade hon en liten lapp. På den stod det: varför har ni lämnat mig? Jag står inte ut när mina barn dör ifrån mig. Det står jag inte ut med. Pappan dog då Susanne var 3 år gammal. Mamman gravt alkoholiserad. Hon har sökt en pappafigur i olika män. Tidig sexuell debut. Misstanke att hon kanske har utnyttjats sexuellt av moderns herrbekanta. Hon har placerats i ett flertal familjehem, fosterhem, ständiga rymningar, självmordsförsök. Men hon längtar efter det, som sagt. Hon talar ofta om kärlek. Tror själv att det inte finns någon familj som vill ha henne. Ja, det är ju lika bra att ni får veta att det här, det kommer ju inte att bli alldeles lätt. Nej, men det har vi väl förstått, kanske. Men du har någonting i dina ögon som gör att jag skulle vilja försöka i alla fall. Men ni ska inte bli besvikna nu när... När ni misslyckas. Vi tar en vecka på prov. Och så får båda parter känna. Här är kvittot för den här apparaten. Och den får ni få. Svenne, älskar du henne? Tjena, jag heter Thomas. Tjena, Thomas. Varför har du tagit ner alla dina skärpbilder? Kom hit, få dem, få! Ge hit om han stödar det! Jag har fått inte se dem! Det
hoppas att du ska trivas här hos oss nu. Vi har tapetserat om här. Så kan vi ju äta sen och så kan vi gå och titta på havet om du vill det. Varför vill ni ha mig? Tycker du om barn? Vad får ni för det då? Ja. Hur mycket får ni i månaden? Pengarna spelar ju ingen roll. Då kommer du sen. Men vad får ni? 5 700. De kan ni behålla. Marta, det här är ju vansinne. Försök att sätta dig in i hennes situation. Jag tycker hon reagerar så ut. Marta, fan, hon har ju suttit där uppe nu i 2 dagar. Ja. Är hon inte hungrig då? Cigaretterna tar väl slut om inte annat. Jag hörde att de var på toaletten. Jo, visst. Vi måste försöka ställa upp. Ja, men du har inte sovit på 2 nätter. Ja, vad gör det då? Du måste ställa upp. Då måste hon få fan själv först. Hon måste få ta sin tid. Ja, du har alltid så bråttom. Satt i ett rum.
gammal är du? Jag ska fylla 18. Vet du? Jag är jävligt jobbig. Du är ingen tjej, va? Det är jävligt häftigt. En halvårsunge. Absurd. Susi, ska du inte ha någonting? Susi, vill du prata om din mamma? Här ska fan inte jag. Vad fan är nycklarna? Kom hit då! Du får inte gå. Ska du skita i? Ta fram nycklarna. Vad vill du säga? Jag smäller till dig. Ta fram nycklarna. Susi! Du stannar här. Gunnar! Hjälpa dig! Jävla Svensson! Ah! Vad gör du? Men i helvete tror du att det är? Du ska vara så förbannat glad för att du har fått den här chansen. Fattar du det? Åka hem! I helvete heller. Vad gör du, din jävla bön? Vad satan? Vad gör du? Släpp mig! Jag ska ta mig fan. Se till att du kommer härifrån. Så, det kommer att bli så bra. Allting kommer att bli så bra, jag försäkrar dig. Det kommer att bli bra, Susi. Allting ska bli så bra. Älskar du honom då? Susi. Så jag behöver dig, Susi. Jag kan ringa din mamma om du vill. Och så kan hon komma hit om du vill det. Mamma? Får jag ta en bild?
Hon sitter nere i bilen. Alla väntar. Hon kommer väl in? Stanna här. Hon kommer inte in. Jag går upp på trappan. Så går jag trappan ner. Då kommer suget. Jag går mot bilen. Jag vet vad som ska hända. En enkel Stockholm. Hej. Vill du resa? Va? Va? Jag ska till Stockholm. Du, Sven, hon ska inte åka någonstans, du. Vi tar henne i bilen, förstår du? Sätt dig bara lugnt där på stolen. Kan få min biljett? Nej, säger jag! Sådana som dig. Och ni på rummen, tjejen här. Stäng dörren där, Lennart. Så får vi snacka svin lite grann. Får jag se på dina armar? Får jag titta på dina armar? Hur mycket får de för dig i månaden, va? Ta med dig ut i bilen! Djävulen! Snart ska
flytta på dig! In med henne i bilen! Snabbt ska det gå! Öppna dörren där! In med henne! Helvete! Lägg av! Lägg av! Tjena Gunnar! Tjena Birger! Ja, hon är ju på rymmen, vet hon ska köpa en biljett. Så tack ska du ha, Birger. Jag och Gunnar tycker det är ju faktiskt du själv som måste bestämma dig. Pröva en vecka till. Du kan få sova hos Gunnar och mig i natt om du vill det. En vecka till. Sussi, kom. Du. Kom. Sussi. Rätt lika det jag tycker. Du kan kalla mig mamma om du vill det. Du rör inte mig! Susi... Du ska inte röra mig! Susi, ta det lugnt. Jag ska inte vara här. Jo, du ska visst vara här. Jag ska inte vara kvar här längre! Du ska visst vara kvar här! Släpp! Låt mig vara! Låt mig Susi, vara! Jag ska hjälpa dig! Mamma! Jag var bra när det gör ont! Låt mig vara! Låt mig vara! Kära Susi, Susi, jag ska hjälpa dig! Mamma! Jag ska hjälpa dig! Susi, Susi... Jag ska hjälpa dig! För fan! Du ringer inte. Vi måste ha hjälp. Nej, inte nu. Gunnar, vi är alldeles för upprörda nu. Inte nu. Jag vill att hon stannar. Vi måste berätta hur det är. Hon har ju bara oss. Du hörde ju själv vad hon sa där uppe. Hon vill ju inte stanna. Hon vet inte vad hon vill. Ska vi tvinga henne att vara kvar? Mot sin vilja. Tycker du det är rätt, va? Ta ditt ansvar någon gång, Gunnar! Ansvar? Vad är det för jävla skitsna? Vad fan håller du på med? Gunnar, vad är du så rädd för? Vill du att hon ska ta livet av sig här i huset? Du är så jävla rädd! Jag är inte rädd för någonting! Tror du att hon kan välja själv? Tror du det? Du, vi kan väl åtminstone försöka orka lite till. Ja, men Marta... Lite till. Marta, du förstår inte. Titta på honom! Hon gör precis allt vad Susse säger! Du... Jag har aldrig sagt någonting när du får på alla dina kurser. Jag har aldrig sagt någonting när du sitter här timme efter timme med dina förbannade hörlurar. Och alla dina jävla möten. Men kom inte dragande med den jävla gamla tuppan! Jag skulle vilja riva ner hela huset. Vad är det för jävla skitsnack? Kom. Vad i helvete? Så. Här har jag bott en gång. I Norrland, på Landar, vi hade katter. Vad är det? Min mamma säger att det är min pappa.
Ibland vaknar jag på natten. Då finns han. Han kommer till mig på natten. Det har inte gått så bra. Hon är inte färdig än. Hon kommer strax. Släpp mig! Stanna, Susie. Du kan väl ändra dig, Susie. Jag ska ju inte stanna. Jag ville verkligen. Jag har verkligen försökt. Jag säger åt Gunnar att jag ska tapetsera om här nu. Du, vad har jag gjort för fel? Kan du säga vad jag har gjort för fel? Vad fan är min hårborste, va? Kom ihåg att du inte har någon pappa! Din jävla kärringfitta! Oskyldiga är alla offer. Oskyldiga är alla förgiftade. Alla döda foster. Herren hör mig, det är krig. Jorden är förgiftad. Varför inte leva och låta leva? Ske Guds vilja så som i himlen, så på jorden. Amen.
Fan, är han här? Jävla skit. Har du gjort något? Stanna här, hörru. Vad fan, mina dikter? Har du läst dem? Nej. Det här är väl mina saker. Som du glömde på gamla städer. Pappa, jag hatar stängda dörrar. Susie! Vad ska jag kunna göra? Kom hit. Varför stack du ifrån det där stället? Hur har den där jävla kärringen snackat igen? Man fick ju fan inte ens gå ut och dansa för henne. Ja, men du var ju ute och dansade med pappa. Varför jag inte fick gå ensam, ja? Hörru, dessutom hade hans kärring jävligt livlig fantasi. Susie, du ska stanna här. Det är ingen fara. Hörru, hon inbillar sig att han tittar på mig. Susie, du vet förbannat väl vad jag menar. Han, pappan på det andra stället, brukar han... Säg precis vad du tänker. Jag utnyttjade han dig på något sätt. Hörru, det är jävla tur för det att inte jag loskar dig i fejset. Det hände ingenting, fattar du det? Han var jävligt ensam och jag tycker om att dansa. Det är klart att ni ska gå och dansa. Thomas behöver komma ut. Jag litar på dig, Susie. Jag tror att du är en fin flicka, Susie. Och Thomas, han gör aldrig något roligt. Ingen kommer att se att du är fosterbarn.
Skulle inte du sticka härifrån? Va? Duger det här jävla stället för dig? Va? Du skulle ju åka till Stockholm. Jag kan köra dig, jag har bilen utanför. Va? Det här är ju fan inget annat än bönder! Titta på dem! Det är ju bönder det här! Duger det? Jag har aldrig funderat på att tjacka en gitarr.
på väg. Men du är inte klok. Vadå, jag vill bara sjunga. Från staterna. Kom nu. Men, du säger inget till mamma. Tyst. Vad skrajer du? Har ni haft trevligt? Mm. Jättekul. Vad är det som har hänt? Ingenting. Jag ska betala för min framruta. 3000 spänn. Herregud, vilken... Hör du det? Hon, den där lilla jäveln där, hon har slagit sönder framrutan på bilen! Hon är ju fan inte klok, vet vad framrutan kostar! Vet du det, Marta? Va? Jag ska ha betalt! Åh, nej, jag går och gå hem till din mamma och låt henne ta hand om ditt huvud. Skit i min mamma, blanda inte till henne i det här, du! Din jävla bonde, du är så tuss och du vet inte! Den lilla jävla rutan är inslagen! Ja, ja, ja. Fan vet vad det kostar i huvudet! Gå hem med dig! Håll käft på dig! Din jävla bonde, du är inte klok! Håll käft på dig, lilla jävel! Du är mitt jävel! Håll käft på dig! Vad är det som har hänt? Jag skulle sjunga. 3000 spänn, säger jag! Ta lugnt! Luftigt här, vad fan är det? Du, håll inte på det här, Lisa. Va? Hur mycket får ni för att ha det här jävla socialfallet där? Va? Nu tar du det väldigt försiktigt, va? Nu säger du inte ett ord till. Nu går du hem till din mamma. Omedelbart. Nu går du härifrån. Fattar du det? Vi talar inte mera. Vi går. Ner i vägen. Allihopa sticker i vägen. Du också. Få ner från bilen och stå där. Hoppa ner. Snart morgondimmorna lättat förmörkas, himlen av främst finkar. Det skalor och fågelintresserade som gästar Falsterbo så här års delar sin tid mellan nabben och ytterst. En gång ska fan alla titta på mig. Sen ska jag dra mig tillbaka till en liten stuga i skogen någonstans. Men läs det. Det är också här man kan få se de verkliga realiteterna. När fågeln kommer tillräckligt högt. Thomas, det är nog mysigt med det tycker jag. De allra flesta av våra fåglar som flyttar, fåglar flyttar om hösten i sydvästlig. Du har aldrig haft någon tjej, va? Kan följa med. Varför vill du att just jag ska följa med? Du, så se. Jag... Det är
Les nu istället. Vid 9-tiden hade solen värmt upp marken tillräckligt för att uppåtgående varmluftströmmar skulle börja uppträda. Dess varma strömmar som dallrade för vingarna uppåt. Då är det vråkarnas tur att förbereda flykten. På sina vingar låter det sig lyftas och varmluftspelaren högre. Det är fint. Ja. Vänta. Där är yttersta spetsen. Nabben. Vad mysigt det ser ut. Där är fast på fyr. Vad mysigt. Ja. Där brukar jag sova. Jag är också intresserad av fåglar. Susi, börja inte med det där nu igen, va? Kör nu på den. Ja. Varför han åka då? Gunnar, ta bort dem här. Ja. Du är rädd att jag ska sticka, va? Nej, det är jag inte alls det. Men jag tror inte att du vet vad som är bäst för dig hela tiden. Kör nu. Gunnar. Jag sticker i alla fall. Det gör du inte, Susi. Vafan, jag kan ju inte bara sitta här. Susi! Jag måste ju få komma ut. Ja, men då får du heller inte vara kvar här hos oss. Ja, vem fan har sagt att jag vill det? Susi, har vi inte sagt att du måste följa vissa saker som vi har bestämt? Jag är inte ditt barn. Susi. Du är rädd att vi ska knulla, va? Nej, det är jag inte alls. Nej, men varför får jag inte åka då? Jag tror att det kan vara ganska jobbigt för dig att resa en sån lång resa med övernattning och alltihopa. Jag vill åka. Du är inte mogen det ansvaret än. Du litar inte på Thomas, va? Jo, tänk att jag gör det, va? Ja, men inte på mig, va? Nej, men jag skulle vilja kunna göra det. Du är så jävla rädd. Knullar du och Gunnar? Va? Gör ni det någon gång? Vad fan har du med det här att göra? Det var jävligt roligt om man fick höra ett juckande någon gång. Håll du trut. Det är inte ens kysst varandra, jag kommer ut. Thomas åker ensam, punkt och slut. Gunnar, titta på mig. Efter det. Jag är inte alls det. Det har han visst, det syns ju lång väg. Han kanske är impotent på gamla kärringar. Du ljuger! Du ljuger! Jag ska åka, jävla piss! Du ljuger! Satan, jag ska ut härifrån! Aj! Ut! Försvinn! Dra åt helvete! Jävla gärna pissgud. Satans unga. Thank you.
angående en natt. Jag gick upp för trappan in i ditt rum. Jag ville säga dig en sak. Jag var vaken. Du väntade på mig. Jag tror inte på drömmen. Men så se. Jag... Det är krig, Thomas. De har rymt. Thomas, det är krig. Hon är skadad. Jag måste bära henne. De är i en utbombad källare. Hon är nästan död. Tror du på kärleken, Thomas? Kom. Thomas, kom. Älskar mig. Vad ska du göra? Ingen idé, jag drar. Vad är Sofie? Hörru, det var bara skit. Sofie. Vad fan, rör inte mig, du fattar ingenting. Släpp mig, vad fan, rör inte mig. Jag har fått ditt jävla knull nu. Hur
tycker ju om dig. Skitsnack. Fan, tror du egentligen? En sån som jag, va? Skulle vi komma där du och jag hålla varandra i hand? Det tycker du, va? Du behöver inte säga något till mamma. Nej, ja, just det. Säg ingenting för fan. Precis. Men släpp mig! Fan! Släpp mig! Släpp mig! Jag får inte röra mig alltså! Släpp! Jag vill ha! Tycker du om katter? Har du varit på driven länge? Fan, att ni ska behöva ha det så jävligt. Lilla barn. Ja, du är vacker. Du ska stanna här hos mig.
Mamma. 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 Mamma! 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 På benen.
hem. Jag vill hem. Klä på dig. Hur tror du att jag ska kunna lita på dig mer? Jag ska dit ner. Vad fan, jag bor där. De vill inte ha dig! De orkar inte, jag orkar inte! Tror du att du är den enda tjejen jag har här? Jag har massor med sådana tjejer som du. Och nu ringer jag till... Det är låst. Det är kört nu. Grejer. Gunnar, den här är min. Så
jag bor inte här. Kom nu, kom nu, så går vi in och pratar. Jag ska inte stanna. Susie, lilla vän. Men får vi inte tala med varandra. Leon! Men släpp! Leon! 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 Förlåt för det här med Thomas. Att vi låg med varandra. Det bara blev så. Vi pratar om det imorgon. Du. Vet Gunnar att inte jag har någon pappa? Så det flyter. Susi, Susi, Susi. Vattnet bär dig. Nu kan du flyta. Fy fan vad härligt. Jag trodde aldrig det skulle gå. Du är snäll, Gunnar. Jag går efter en simdyn. Sätter du på dig den här? Under magen med den där. Så. Så, just så. Här kommer du upp här bakom ryggen. Så. Och så upp. Så. Så, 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 så. Rakt fram. Och sidan under till bröstet. Och sen tillbaka. Så. Spelar du? Just. Så. Ska du få sparka lite med fötterna bak? Så. Så. Tycker du var roligt idag? Ja, det var roligt. Har du lärt dig allting också? Ja, det har jag gjort. Tycker du var roligast? Han eller mig? Ja, det var lika roligt. Jag hade känt mig så här glad. Nu vet jag att du är snäll. Medan vi känner varandra, tycker du då? Nej, det stämmer nog. Exempelvis,
Jag är otacksam om inte jag tycker att du är snäll. Det lilla jag kan göra, det ska jag göra. Du tycker om mig, Gunnar. Du får hålla om mig. Jag tänkte på dig när jag var i Stockholm. Är du lycklig? Thank you.
inte veta varför jag stack. Har du inte undrat? Det var så jävla gulligt. Det var så fint. Du vet, jag har aldrig varit med någon förut utan att packa. Jag fixar inte det. Fattar du? Det var så jävla gulligt. Jag ska stanna här. Kom. Nej, Thomas. Jo, snälla. Nej, Thomas. Jo. Men jag vill inte. Men jag menar inget. Men snälla, Thomas, släpp mig. Susie. Jag vill inte. Jag menar inget. Vänta, Susie, stanna! Jag vill inte att du ska få! Barnslig nu, Thomas. Att ni har legat med varandra betyder inte alls samma sak för henne som för dig. Hur visste du det? Hon har berättat det för mig. Hon ville ju själv. Ja, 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 men det är inte alls samma sak för henne, Thomas. Jag är känslig, jag med. Jag förstår, jag vill att du har... Rammet för helvete! Thomas. Du ska alltid tafsa! Thomas, var inte så barnslig. Låt oss försöka prata om det här. Vad är det? Vad fan är det nu då? Då man lägger med honom. Fan, vi måste göra. Stanna här, jag vill prata med dig. Jag vill gå! Hur länge har det här pågått? Vi ska skita i! Så säger jag inte! Vi ska skita i! Käften! Förstår du? Vad fan håller du på med? Gunnar! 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 Sluta! Sluta! Jävel! Thomas! Thomas! Det är verkligt att du låter så här hända här! Vad är det med dig? Du har aldrig slagit Thomas förut. Vad är det med dig, Gunnar? Jag hade en dotter en gång. På en mörk station stannade tåget. Alla fick gå ur.
han som jag visste vad som skulle hända. Jag klippte av locken från henne. Jag ljud. En tysk officer skilde oss åt. Liv. Död. Det var den 1 december 1942. Hon dog på gas. Nästa morgon. Jag vill att du ska leva ett långt liv. Du ska älska och vara älskad. Priset för dig är aldrig pengar. Hej. Det beror på allt det. Försök här. Jag vill inte att ni ska ha betalt för mig. Ni ska ha mig utan att få pengar. Anna, det är bäst att vi går och lägger oss. Kom. Jag vill att ni ska adoptera mig. Hörde du inte vad jag sa? Nej. Susie, öppna.
kärringjävel! Susie, du får inte vara ensam nu. Jag är rakblad, jag skäm om du kommer in. Susie! Öppna! Susie! Du måste komma så fort som möjligt. Vi orkar inte längre. Tack. Tack så mycket, tack. Satt, jag minns så väl, var ett runt bord och så var det ruvet i duvek. Och så sa han, jag heter Gunnar Lindgren. Gunnar Lindgren. Edet. Men jag är ju... kämpade emot väldigt för att jag tänkte att jag kunde inte vara den jag var. Eller ville vara då, så ha familj samtidigt. Men så lämnade jag allt som var mitt, så flyttade jag hit till det här huset här. Egentligen skulle jag vilja ha bara ett rum fullt med böcker. En säng. Jodå, morsan röker. Tjuvröker. Varje morgon när jag vinkade av er vid bussen där nere så har jag gått upp den här vägen och så har jag gått in och tagit min cigg. Så har jag gömt dem i ugnen. Ett paket på 14 dagar. Thomas, egentligen vet jag inte vad jag ska göra av mitt liv.
är strax här. Jag tar tillbaka det där med adoptionen. Jag älskar Marta väldigt mycket. Jag minns att jag väntade när jag var liten. Jag låg i sängen och väntade på att mamma skulle somna. Jag fick ligga bakom hennes rygg i hennes säng. Jag minns på natten, den där snörvlanden. Hon hade alltid druckit. Jag minns att jag låg och väntade att hon skulle somna. Till slut någon gång på morgonen så somnade hon. Äntligen. Det minns jag. Som bomben som kom hem. Då hon hade äntligen somnat. Har du ringt? Nu har du chansen, Gunnar. Nu går du ut och säger att det är ett misstag. Gunnar! Var inte dum nu, Thomas. Vi klarar inte här. Du är för jävla feg. Tala för dig själv. Jag fan aldrig visa om du. Jag fan aldrig visa om du.
vill inte. Jag vill inte att hon ska åka. Aldrig någonstans. Jag är alltid på väg hem. Om jag ändå hittar någon som älskar mig ända ner till helvetet, då ska jag stanna där. Jag heter Susie. Jag har åkt långt. Varje barn är en Kristus, givet oss på jorden, sänd till oss från en annan planet. Så sa fröken i småskolan.